Han fyllde ynka 60 år nyligen, firat trots det 40 år på scenen i år. Men det här med att slå av på takten verkar inte riktigt vara aktuellt. Nej, det känns som att Dan Ekborg alltid är närvarande i någon form. Ja, bara i år nu till exempel är han ju här. Ja. Det är bara en meter till dig. Exakt. Välkommen då. Tack snälla, tack snälla. Ja. Har de här 40 åren, har det blivit som du hade tänkt? Ja, kan man säga 44 tror jag det är upp i början nog när jag var 16, när innan scenskolan och det, och gjorde någon fruktansvärt dålig tv-pjäs som helst inte ska sändas igen. Men om det efter det här scenskolan så skedde det väl något. Jag blev ju plötsligt intresserad av det jag gjorde. Och det var ju lite märkligt. För det var det inte först. Nej, det var inte det. Först var det axla manteln där efter pappa och allt det där. Det var mycket krav och det var mycket sånt. Ja. Men sen började jag tycka att det var riktigt intressant och riktigt kul. Vid vilken ålder var det för då? Ja, då var jag väl i 20-årsåldern. Ja, det var ju rätt tidigt ändå då, som lusten började plocka på. Ja, 20-21 någonstans. Ja. Vad var det som var lustfyllt? Nej, men det var att man märkte att man kunde påverka människor på något sätt. Jag fick några klasskamrater och gråta i scen, så tänkte jag så här, så var det jag som gjorde det här? Vad märkligt, kan man få människor att reagera på det här sättet? Och det är det som är det mest spännande. Att... Och det var inte på rasten vi pratade om, utan det var en föreställning. Nej, det var liksom inte då, nej. Men jag tittade på den här dokumentären om Ingrid Bergman igår, och då framställdes en analys av att hon kom till liv först när någon såg henne genom kameralinsen. Fanns det någon sån aspekt för dig att liksom du syntes när du stod först när du stod på scen? Nej, det tror jag inte. Jag var ju väldigt livlig, om man säger. Eller som Sven Melander sa till mig när jag frågade honom om han skulle... Kan vi inte umgås lite mer? Så här, nej, för fan, du är ju en social katastrof. Sa han till mig. Men han lindade ändå in det då. Ja, han är väldigt gullig. Och, jaha, vad tråkigt. Men, så att jag tror att jag var ganska synlig även utanför området där jag var i. Ja. ADHD var kanske jag en av dem som uppfann. Men jag vet inte, det fanns ingen namn på det på den tiden. Mm. Fast det där har man glädje av i skådespeleriet, va? ADHD? Den, ja, vad tror jag? Ja, det tror jag alltså, att man är arbetsivrig, att man inte ger sig, att man tycker det är kul och att man är lite spattig och sådär. Det har man nog glädje av. Men nyfikenhet. Och man manövrerar sig kanske till olika situationer också som man får erfarenhet av. Ja, det gör man nog. Man söker väl upp dem. Spelar man en ond människa så försöker man väl inte vara så ond som möjligt, men man söker gärna upp onda element eller så att säga, för att få lite lättare och skaffa någon slags erfarenhet som du kan använda i rollen. Du är ju fortfarande otroligt produktiv och har flera succéer bakom dig bara det här året, men om du ser tillbaka på har du några liksom ljusare prestationer som du tänker att det här är det, här händer någonting, det var avgörande? Ja, du menar livet? Ja, de här 44 åren, förlåt. Ja, och du menar, du ska begära att jag ska minnas vad jag har gjort. Nej, jag är en sån här som inte sitter och säger utan jag försöker se framåt, va? Och då är det svårt att se. Det här var, det finns så många saker, för jag har fått chansen att göra så många saker, och jag gjorde fick göra Jean Valjean liksom, eller Miserable härom natten. För några år sedan i Malmö Opera. Sen har jag gjort Per Grynt. En bra sångroll är det också. Ja, det är en fantastisk sångroll bara att få göra den. Bara, alltså, på ålderns höst. Det är helt otroligt. När man har inte sjungit så mycket musikal innan. Så man gör någonting sånt. Och så har man gjort Per Grynt på... Det finns ju några naturligtvis med upplyftande på grund av att de är makalösa, de är för stora att ombringa. Liksom. Men du var nära att du blev sångare? Jag var nära att jag blev sångare, ja, en gång i tiden. Ihop med Niklas kommer jag ihåg att vi har snackat om någon gång. Ja, dessutom, jag var ju med den här The Husbands. Vi hade ju till och med tryckt upp affischer. Finns väl ingen bild på det liggande här nu, men... Nej. Men jag minns att det var så. Det fanns affischer, för Lasse Lindbo, han skickade hem en sån affisch till mig. Jag hade glömt.
eller på telefonen. Så att det fanns en upptryckt affisch, men det, så skulle bandet vara. Aha. Men då hoppade jag, för då hade jag Jönssonligan inspelning. Mm. Det är så mycket de här grejerna hoppar fram och tillbaka. Ja. Men du sen hade snackade alltså kunnat... de med Sven Melander också. Ja. Jag hade precis som de skulle kunna vara musikmiljonärer, jag har fastigheter och sånt. Men det har jag inte. Ja, det hade ju varit roligt om de hade haft det. Ja, då blev det Lasse Lindbom och Strömstedt och Janne Bark där. Mm. Precis. Nisse Nordin. Ja, Johan Norberg. Vi är också glada därför du är här, för du har ju en närmast ikoniserad roll i filmen Tomten är far till alla barnen, som med all oändlighet kommer liksom återupprepas varje jul här. Vad är det för film? Ja, vi tar och tittar. Är de inte underbara, de små oliven? Ja, ja, visst fan. Apropå små oliv. Ska inte ni ha ett litet... Kärleksbarn ni också? Ja, vi jobbar på det. Det är inte särskilt intensivt i så fall, för att Sara verkar ju bli på smällen bara man viftar på kalsingar framför henne. Vi är väl inte kompatibla, de? Kompatibla, skitsnack. Det gäller ju bara att sätta på. Ja, säger man vill om Sara, men knulla, det har hon alltid varit jävligt bra på. Eller? Vad säger ni, grabbar? Jo, jo. Så bra har jag aldrig haft i hela mitt jävla liv. Ja, jävlar. Det bästa jag visste det var att bli påsatt i garderoben också. Vilken vidrig kar. Ja, men det är morgon-tv och allting. Att man får visa det så tidigt. Men det, om man tittar på det utifrån, så det du kanske är allra bäst på, det är att vara svin. Nej, det är ytterst märkligt. Det här handlar ju om vilka producenter det är som sitter och bestämmer vilka ska vi kasta i de här rollerna. Och den som råkar man hamna där för tillfället, så är det så. För på teatern, där är det inte alls likadant. Mm. Där kan jag väl spela de mest underbara människor. Men på filmen så är det ju väldigt ofta så att gör du en roll bra i ett visst sammanhang, så är det ju så att ja, men han är bra på att spela svin. Vi tar honom. Han har folk en svinaktig inställning till. Det är, om du tittar runt omkring så är det så. Det funkar nästan alltid så. Men så man skulle väl önska sig... Men det är väl kul också att spela svin? Ja, det är dubbelt så roligt. Mm. Smittar det där av sig i även... Det, liksom, du är en offentlig person i möte med andra. Ja, det är alltså, när jag var yngre så föranledde det en del proppar helt enkelt. Alltså man fick stryk, va? Bara för att... För att rollfigurer? Ja, för att rollfigurer var sån. Det har hänt Ingvar Hidvall också. Det var, anföll honom med paraply, för han var så otäck i Gärdskild. Och så gick fram och sa, ja, jag känner igen det. Ja, nu vet jag vem fan. Och så slog de honom med paraply där. Det är svårt att värja. Vad säger det? Vad säger det? Ja, men vad ska man göra? Det är ju så... När folk... Ja, men på sätt och vis så får man väl ta det som en komplimang. Även om det gör ont på en smäll. Jag har lyckats med förverkliga rollen på ett utomordentligt sätt. Ja, det är alltid något. Med din långa karriär nu, i den här rollen du är nu, hur ser du på din pappas karriär och roll? Har det förändrats genom åren? Nej, alltså han slutade ju... Sluta, men han blev bara 43 år gammal. Mm. Och där står det nu Dani. Jaha, står fel där. Jag har nog läst det. Ja, det var fel. Ja, men det var rätt kul. Du läste på men jag ser ju inte så mycket på hans karriär, utan det, jag kan titta på hans program, hans filmer och sådär. Ja. Och uppleva fantastiska grejer, speciellt som komiker, va? Ja. Tajmingen var ju fantastisk. Vi ska ju göra en revy nästa höst på Oscars. Robert Gustafsson och jag bland annat. Och alltså, det ser jag hemskt mycket fram emot. För att det är tillbaka lite grann till rötterna. Till det vi höll på med. Och det var det pappa höll på med också. Mm. Var du med honom då? På, när du var jag fick följa med ibland på... Jag satt i knät på Sara Leander. När hon var gäst i en av hans program där uppe. Så tänkte jag, så var det någon annan som sa till mig. Så här, tänkte jag, hon har suttit i knät på Adolf Hitler. Och tänkte jag, så märkligt så senare i livet så blir det en historie. Mm. Alltså, oj, vad livet var märkligt, vad det kan innehålla. Mm. Det är underligt alltså. Men det var kul att vara med då. Mm. Hade du blivit skådespelare om inte han hade varit så tydlig med det? Han var inte så tydlig. Alltså, han var ju för det första aldrig hemma.
Så det var ingen större... Han hade ingen större inverkan, men jag tror att min mors totala eller hennes totala motstånd och när jag började, det var nog bland det största, plus tvärtom publikens stora intresse för att jag skulle axla manteln, för det var så överallt. Var det? Ja. Mm. Och du blickar framåt, sa du, och då är den här, det är revyn. Ja, jag blickar framåt trots att jag gjorde mina staplande, sista staplande försök. Jag var tvungen att hoppa av nu en pjäs på Stadsteatern för att jag fick läkarbilder på knäna och de måste bytas. Ja, visst tusen. Aj. Så att tyvärr så var jag tvungen att göra ett avbrott nu. Byter du hela knäleden? Så jag väntar, ja, jag väntar ju då på helt enkelt. Jag står i vårdnadskön som alla andra, väntar på operation. Hur funkar det och Robert Gustafsson ihop rent komiskt? Alltså det vet du inte förrän du har gjort det. Vi har bara träffats liksom så här, vi har askul när vi träffas. Jag kan inte tänka mig att det inte skulle funka. Men är det som, passar man olika bra med olika komiker så att säga? Ja, det gör du säkert. Det beror på, jag såg något reportage där det var två skådespelare där bägge två försökte vara lika roliga hela tiden. Man måste veta så att säga vem som har feedlinen, vem som ska stå för det här, det ena eller det andra i skämtet, i gagsen och sånt, va. Sen är jag väldigt intresserad av vilken typ av revy vi får, va? För det blir den, kommer det att bli någonting dagsaktuellt eller kommer det skrivas under vår? Jag är inte inblandad i det på det här sättet. Så att jag hoppas att det är en revy där du inte behöver hoppa kråka då, om du är nyopererad. Ja, hoppa kråka kanske inte är bra, men det finns väl... Sen är man ju, jag är äldst i ensemblen, så jag får väl vara lite mer... Senior. Ja. Eller åka rullstol. Men skulle det kunna vara en politisk revy? Du är intresserad av politik. Ja, intresserad av politik är jag ju. Det är absolut. Mm. Framförallt får vi se vad som händer. Om Trump blir president där borta så kanske vi inte... Ja, finns det ingenting att spela? Ingen jord att spela på längre snart. Man vet att. Man vet aldrig. Vi hoppas det av många skäl. Ja, det gör vi verkligen. Ett av skälen är att vi kan se din revy då. Ja. Och lycka till med operationen. Ja, absolut. Ja. Tack snälla. Och tack snälla för att du kom hit. Och god jul, säger jag. Ja, detsamma.